Välkommen, dagens video handlar om Majöplatsen. Häng med! I biblioteket här är tyst och skönt och lite svalt. Det är dags för lunch. Vi har varit på Bibblan och lånat böcker. Karin har lånat två. Tacolunch för Karin. Och för Åsa. Smakar det bra? Dagens video över. Glöm inte prenumerera, likea, kommentera. Vi ses imorgon. Hej då!